närmade vi oss starten. Där står Sture Sivertsen som är norsk startman. Norge har alltså ett, Finland har två med Kirvesniemi lite överraskande som startkar. Italien, ni ser det italienska laget där med Vicenta som startman. Italien 3, Sverige har 4, där står Fredriksson. Oerhört viktig för oss idag. Österrike 5 med Gandler. Ryssland har 6 med Chepikov. Tyskland har 7 med Ove Bellman på första sträckan. Det är totalt 17 lag som kommer till start. Vi återkommer till andra länder och andra nummer, för nu närmar vi oss ett oerhört viktigt ögonblick. Mattias har ju varit en säker startkille i de stafetter som han har kört. Även om inte formen har varit på topp så har han gjort och överträffat sig själv faktiskt i de lopp han har kört. Nu har han visat bra form i den inledande 3 milen, gjorde ett mindre bra millopp. Men jag tror att han kommer göra en fin startsträcka idag. Nu går starten... där! Norge alltså i mitten av fältet med Sivertsen som sticker iväg som en raket. Ja, Sivertsen tar starten men Mattias är med på andra plats. Norge först, sen Sverige. Och så har vi Finland som är lite grann efter nu. Kirvesniemi är inte någon raket ut. Nej, han är ju inte det. Kanadensan är 3, Österrike är med på 4:e plats. Men det blir alltså Norge före Sverige väl ut från start. Ja, det är med sida vid sida. Sivertsen och Mattias Fredriksson. Ja, det är bra. Och vi vet ju att man mot man så är han en sluggel, Fredriksson. Absolut. Kirvis ligger 3 i spåret som följer efter Fredriksson. Italiens Jordi Vicenta ligger 3 i spår som följer Sture Sivertsen. Mellan där är kanadensan och det är bra, för det kan det bli någon lucka så småningom. Och som ni ser, brett och fint ut från skidstadion. Inga incidenter och det är vi bara tacksamma för. Kirvesniemi, finländaren alltså, 3 bakom Mattias Fredriksson. Ja, ska det bli svensk medalj idag så måste Fredriksson hänga med här på första sträckan. Det ser ut som det släpper lite för Fredriksson upp över bron. Han har lite jobbigt uppför. Sture såg ut att ha lite bättre fäste, men då borde Mattias ha lite bättre glid istället. Och in på gemensamt spår så är svensken som 3. Ja, Sivertsen rusar ju iväg. Han är oerhört snabb ut från startgrindarna. Ska vi kolla med Niklas som fortfarande är med oss här uppe. När du såg starten här, hur känner du då? Jag tycker det såg bra ut och Mattias var fint med att han fick några släpp där uppe. Det tror jag bara, det kan inte vara så, det tror jag inte är så farligt. Han har lite grann den åkstilen. Det har blivit en liten lucka nu tyvärr. Ja, nu är Fredriksson inte bättre än 4 i nuläget. Han har tappat några meter. Det får inte bli så att han tappar nu redan från start. Såg det oroande ut? Ja, lite grann. Det var några meter där. Nu har vi en stigning upp här runt innan vi hittar åkarna i nästa kameraposition. Och då får vi se om det fortsätter att gå lite tungt upp för Mattias eller om han biter ihop och täpper igen den där luckan. Här alltså upp mot den första kilometern. Ja, han har tappat någon position där. Först är alltså Sture Sivertsen och överraskningen kanadensan Donald Farley. Och här är nu svensken inte bättre än på 7:e, 8:e plats. Ah, det där ser inte riktigt bra ut. Vi ser övriga favoritlag är med. Fältet avslutas med Marcus Nash från USA. Må det inte vara så att det är dåliga skidor för Fredriksson nu. Vi ser att det blåser en hel del. Det är kraftiga vindar stundtals och ganska varmt ute. Så man kan förstå att det är ett vallningsföre. Speciellt på de 2 första sträckorna förstås med den klassiska tekniken.
De har i hela den här passeringen då, som från förra kamerapositionen upp till den här, så är det stakning och så lite svagt uppför. Så nu gäller det för Mattias att bita i. Här är täten, jag tar en klocka och så ser jag då svenske Fredriksson där, 5 sekunder efter nästan. Ja, och det släpper lite för honom, han får staka och desperat ha något glidsteg men utan att få riktigt bett. Vi ser Fredriksson här i bild på 6:e plats just nu. Men framför så har han alltså ett lag som heter Vitryssland med Dolidovic, lag nummer 15. Giorgio Di Senta ligger alltså 3:a där och ser ut att ha bra skidor, både bra glid och bra fäste. Och bakom honom Harri Kirvesniemi. Vi vill ju så gärna ha Fredriksson med där framme. Och kanadensaren farlig. Han åker ju ganska fint här i vänsterspåret. Ja, det är, nu har de ju bara åkt några kilometer in på första sträckan. Det stämmer, så det för en hel del åkare, det kan vi ju se. Ja, Mattias har täppt till nu. Nu är han med. Upp mot 1,8 kilometer med de två rödklädda, norrmannen och kanadensaren. Där bakom Italien och Finland. Och så har väl, är väl i alla fall Fredriksson på väg kanske att täppa till. Han ska täppa till den här luckan. Ja, han har, de har 100 meter till att åka svagt uppför. Sen så vänder det ut för att bli utförkörning ända ner mot vallen nere vid stadion. Vi ser att efter Mattias ligger Ryssland, Sergej Chepikov, som inte heller gör en bra startsträcka som det verkar. Och inte heller tysken Ove Bellman är bra med. Och det är fortfarande lag nummer 12, USA, som sladdar lite grann. 30 sekunder och drygt det efteråt.